Välkomna till den tredje dagen på Socialdemokraternas jobbkongress. Idag har kongressombuden in i den stora kongresssalen diskuterat ungdomspolitik. Låt den unga generationen ta plats. Men vad har man beslutat då? Vad kan man tycka om det? Till vår hjälp har vi Thomas Bodström och Mona Sahlins ungdomspanel. Vi går och lyssnar lite vad de säger. Vi börjar med dig, Thomas. Ja. Vad säger du om dagens beslut? Ja, jag tycker framförallt var bra att SSU vann, även om man kan säga att vi åkte lite på däng. Det är viktigt att SSU vinner, att vi är ett parti som visar att SSU har ett rejält inflytande så att de inte bara blir ett alibi. Och vad beslutade ni? Vad har ni tagit för nya spännande åtgärder med SSUs hjälp? Det går så fort så man hinner inte med i slutliga besluten. Men det vi kan säga är att vi kommer att satsa ordentligt på tre saker. Utbildning för unga människor, jobb för unga människor och bostäder för unga människor. Utbildning, jobb och bostäder. Vad säger du om det här? Jag tycker att det låter mycket bra just för att jag själv är student, vilket gör att de besluten kommer påverka mig väldigt mycket. Hur då tror du? Vad är det du upplever som det mest pressande i din situation nu? Mycket för mig personligen handlar om studentbidraget och lånet som jag känner är ganska mycket lågt. Som kommer hjälpa både mig och mina vänner liksom, i att kunna höja sina studier om man får en större budget att röra sig med. Tackar för det. Vi kollar vidare här med Mona Sahlins ungdomspanel. Har du en annan reflektion? Vad tycker du känns viktigast av det du hör från Thomas Bodström? Besluten var ju bra, jättebra. Och framförallt att partiet tar till sig vad vi tycker i ungdomspanelen och vad SSU tycker. Jätteroligt att ungdomar även får plats. Som att vi är den kommande generationen så tycker jag vi borde få stor plats i debatten i stort. Är det något särskilt som du kände att det här var viktigt? Det här tilltalade mig i diskussionen och i besluten. Jag är också student så att det är klart att jag tittar till min egen situation, min egen ekonomi, men även mycket med bostäder, att man ska kunna flytta hemifrån när man blir i den åldern, att det ska finnas hyresrätter. Säger alltså Mona Sahlins ungdomspanel och Thomas Bodström. Och det var ju så här att i Norge och i USA när Barack Obama och Jens Stoltenberg vann valen så var det just ungdomar som var ett av de avgörande trumfkorten, ett starkt stöd i den unga generationen. Och vi vet nu att i Sverige så lutar många ungdomar vänsterut politiskt. Kan Socialdemokraterna med hjälp av den här nya politiken se till att göra det till en grund för en valseger i det rödgröna alternativet som står mot de blåa i valet 2010? Det återstår att se, men kongressen fortsätter och den följer ni naturligtvis på socialdemokraterna.se. Tack för oss! Jag höll på att säga något dåligt skämt som har riktat sig.